Alla känner till Wikipedia, en av världens mest besökta webbplatser och en aldrig sinande källa till kunskap inom alla möjliga ämnen. Wikipedia finns på över 300 språk och skapas kollaborativt av tusentals volontärer runt om i världen. Men Wikipedia är inte den enda plattform av det slaget. Det finns ett antal så kallade systerprojekt till Wikipedia som har samma mål, att sprida fri och öppen kunskap, men på andra sätt än genom uppslagsverksartiklar. Det finns till exempel Wiktionary, den fria ordboken, Wikimedia Commons, den fria mediedatabasen, och så Wikidata, den fria och öppna plattformen för strukturerade och länkade data. Precis som Wikipedia kan Wikidata användas och redigeras av alla. Det är ett relativt nytt projekt som växer och utvecklas väldigt snabbt och som har tilldragit sig intresse, inte minst utav forskare, akademiker och kulturarvsinstitutioner världen över. Ja, i stort sett alla som använder sig av, publicerar eller delar öppna data. Men vad är egentligen strukturerad data? Och hur skiljer sig Wikidata från Wikipedia? Och vad har de gemensamt? Båda två innehåller ju information, delvis om samma ämnen. Det är ju faktiskt så att varje Wikipedia-artikel ska vara kopplad, länkad, till ett motsvarande Wikidata-sida, eller objekt, som det heter på Wikidata. Och i objektet beskrivs ämnet medelst enkla, strukturerade faktauppgifter, istället för beskrivande text. Vi kan faktiskt börja med att titta på en Wikipedia-artikel och jämföra den med dess Wikidata-objekt. De här två paragraferna beskriver ett naturreservat. Och så här kan det se ut om jag reducerar texten till enbart det viktigaste, enbart faktauppgifterna. Exakt. En uppgift per mening. Varje mening förmedlar exakt en bit av information. Och det är just vad Wikidata är till för. Att förmedla faktauppgifter medelst enkla påståenden. Vi läser att det här objektet är en instans av naturreservat. Det vill säga att det är ett naturreservat. Att det bildades ett visst datum, att det ligger i Sverige och i en viss kommun. Nu kommer vi att gå igenom den här datastrukturen i lite mer detalj. Så att vi kan förstå exakt hur ett Wikidata-objekt förmedlar information. Vi börjar med att titta på ett par nyckelbegrepp som är väldigt viktiga och väldigt grundläggande när man pratar om Wikidata. Det vill säga objekt, identifierare, etikett, beskrivning, uttalande, egenskap och värde. Jag kommer att använda mig av både deras svenska och engelska namn. Anledningen är att trots att Wikidata är flerspråkigt och gränssnittet finns översatt till många språk, däribland svenska, så finns det mycket dokumentation och stödmaterial som endast finns på engelska. Även många svenskspråkiga användare använder de engelska orden. Vi börjar med objekt. Det allra viktigaste begreppet på Wikidata, som kan jämföras med artiklar eller sidor på Wikipedia.
Ett objekt är en grundläggande entitet som beskriver ett avgränsat ämne. Wikidata har en väldigt flexibel struktur. Ett objekt kan alltså vara allt från en person, ett naturreservat, en växt eller djurart, en sjö, en bok, ett konstverk, ja, nästan vad som helst. Just nu har Wikidata 89 miljoner objekt. Kom ihåg att ett Wikidata-objekt inte behöver vara kopplat till en Wikipedia-artikel. Det finns väldigt, väldigt många objekt för ämnen som inte platsar på Wikipedia. Till exempel för att de inte är tillräckligt relevanta för en artikel. Varje objekt på Wikidata har en unik identifierare. Den består av bokstaven Q och en lång siffra och kallas därför även för Q-nummer eller Q-ID. Det är just den identifieraren som ingår i objektets URL. Man behöver såklart inte känna till den för att hitta det man vill på Wikidata. I den lilla sökrutan som finns längst upp till höger skriver man helt enkelt in det man letar efter, precis som på Wikipedia. När man sedan öppnar objektet så ser man dess ID-nummer bredvid dess etikett. Det som man kanske tänker på som objektets titel eller namn kallar man just för etikett på Wikidata. Något som är väldigt smidigt är att förutom det huvudsakliga namnet kan man även lägga till alternativa etiketter som då kallas för alias. Till exempel om en person är känd under lite olika namn. Eller som i det här fallet, om vi tror att användare kan använda olika fraser för att söka efter objektet. Det spelar alltså ingen roll om jag skriver in objektets etikett eller något av dess alias i sökfältet. De fungerar precis lika bra. Bredvid etiketten finns, som vi precis sett, objektets beskrivning. Det är inte obligatoriskt att lägga till beskrivning. Men om man gör det så ska den vara mycket kort. Till exempel tysk skribent. Politiskt parti i Finland. Målning av Bruno Liljefors. Beskrivningar är särskilt användbara när vi har flera objekt med samma etikett. Till exempel flera personer med samma eller liknande namn. Beskrivningen visas nämligen i sökresultaten och gör det lättare att hitta det man behöver. Nu har vi gått igenom objekt, men poängen med strukturerad data är ju att objekt länkas till varandra och beskrivs på olika sätt. Man berättar något om objektet. Och på Wikidata gör man det genom uttalanden. Alltså påståenden som uttrycker något om objektets natur. Till exempel något som enkelt som vad är det för något? Men även mer nyanserade egenskaper. Om det är en person det handlar om kan man uttrycka när och var hen är född. Och om det är ett geografiskt område kan man uttrycka var det ligger och så vidare. Dessa visas på objektets sida under rubriken uttalanden. Vilka uttalanden som går att göra definieras av egenskaper. Egenskaper är till exempel födelsedatum och kön för personer, geografiska koordinater och land för geografiska platser. Egenskaper skiljer sig från objekt så tillvida att man inte kan skapa nya egenskaper hur som helst. Det finns enbart några tusen egenskaper och nya skapas av administratörer efter att gemenskapen har diskuterat och bestämt att det här är något som vi verkligen behöver. Varje egenskap
har en identifierare som består av bokstaven P och en siffra. Och slutligen värde, det vill säga den del av uttalandet som svarar på frågan. Som ni kan se kan värdet se lite olika ut. Det kan vara ett datum, som ett födelsedatum, en siffra, till exempel en yta, eller ett annat objekt. Vi kommer att titta lite närmare på vilka typer av värden som finns lite senare. Nu känner vi alltså till Wikidatas byggstenar. Objekt, identifierare, etikett, alias, beskrivning, uttalande, egenskap och värde. Wikimedias alla projekt, som Wikipedia och Wikidata, är flerspråkiga. Deras mål är att samla in världens all kunskap och göra den tillgänglig för alla. Detta kan ju inte åstadkommas om man begränsar sig till engelska eller några få stora språk. Wikipedia har sina olika språkversioner. Det finns en upplaga där man skriver på svenska, en annan där man skriver på finska och så vidare. De är separata projekt med varsin gemenskap. På Wikidata ser det annorlunda ut. Det finns ett Wikidata där alla språk samsas under samma tak. Så nu tar vi en titt på hur flerspråkigheten fungerar på Wikidata. Gränssnittet finns tillgängligt på många olika språk, däribland svenska. För att ändra gränssnittsspråket måste man vara inloggad på sitt användarkonto. Även de flesta egenskaper finns på många språk. Man kan se det när man växlar mellan olika språk i gränssnittet. I det här exemplet ser vi att även datumformatet översätts automatiskt och visas korrekt beroende på språket. Objektens etiketter, alias och beskrivningar är alla flerspråkiga. Det är mitt gränssnittsspråk som visas högst upp. När jag ändrat gränssnittsspråket till rumänska så står den rumänska etiketten och beskrivningen överst i listan. En viktig roll som Wikidata spelar i Wikimedia-ekosystemet är som en central hubb för Wikipedia-artiklar på olika språk. Wikipedia har över 300 språkversioner och det är enkelt och roligt att hoppa mellan olika versioner av en och samma artikel. Att det är så enkelt beror just på Wikidata. Alla artiklarna är nämligen kopplade till Wikidata-objektet. Om jag skriver en ny artikel om samma ämne på ett nytt språk så är det bara att gå in på Wikidata och redigera den här listan som är antingen längst ut till höger eller längst ner på sidan beroende på hur mycket som ryms på min skärm och lägga till artikeln där. När artikeln är inlagd i objektet på Wikidata så visas det automatiskt på Wikipedia i språklistan i vänsterspalten. Vi har tidigare tittat på hur data på Wikidata är strukturerad. Varje objekt kan innehålla flera uttalanden som med hjälp av egenskaper och värden berättar något om objektets beskaffenhet. Dessa strukturer kallas för tripletter. En triplett är alltså ett par av tre element: objekt, egenskap och värde. Om ni har kollat runt på Wikidata så har ni säkert uppmärksammat att det finns flera olika sorters värden. Vi ska nu titta på de vanligaste. Ett värde kan vara ett annat objekt. Bergsjöns bibliotek är ett folkbibliotek. Folkbibliotek är ett objekt, precis som Bergsjöns bibliotek är ett. Ett värde kan vara en geografisk koordinat. Vi kan se direkt på kartan var objektet ligger. Ett värde kan vara ett filnamn på Wikimedia Commons.
Man kan alltså lägga till en passande illustration. Ett värde kan vara en fri text, till exempel adressen där en institution ligger. Ett värde kan vara en siffra, till exempel folkmängden i en stad. Ett värde kan vara en punkt i tiden, till exempel när något är grundat eller en persons födelsedatum. Ett värde kan vara en identifierare i en extern resurs, webbplats eller databas. Om jag klickar på någon av dem så kommer jag direkt till respektive resurs. Och slutligen så kan ett värde vara en URL. Man kan till exempel lägga till länken till en institutions officiella hemsida. Ett uttalande borde ha åtminstone en referens. Man ska alltså ange källan varifrån uppgiften kommer, precis som på Wikipedia. Men eftersom det är så enkelt och snabbt att skapa uttalanden på Wikidata så är det väldigt, väldigt många som saknar referenser. Många objekt skapas och fylls i baserat på informationen på Wikipedia. Men importerad från Wikipedia är inte en bra källa. Man bör lägga till en hänvisning till en extern källa, som en hemsida, en artikel eller en bok. Bestämningsord eller bestämningar är ett annat litet bihang som man kan ha med i ett uttalande. De specificerar uttalandet genom att berätta när eller under vilka omständigheter det gäller. Tack vare detta kan man ange flera värden för en egenskap för att modellera hur de förändras. Ett typiskt exempel är en post eller ett ämbete som har innehafts av flera olika personer. Som här, föreningen Wikimedia Sverige har haft olika chefer genom tiderna. Eller här, där folkmängden i en stad anges vid flera olika tidpunkter. Just när det gäller sådana föränderliga uppgifter är det viktigt att ange när exakt de gäller. Att bara säga att en stad har 200 000 invånare är inte jättebra om vi inte vet hur gammal uppgiften är. Vi har nu tittat lite närmare på uttalanden på Wikidata. Vi vet vilka olika typer av värden som finns samt hur uttalanden kan göras mer pålitliga och exakta genom respektive referenser och bestämningsord. Nu är det dags att omsätta våra kunskaper i praktiken och prova på att redigera Wikidata. Wikidata har ett testobjekt, en sandlåda där vi kan testa oss fram utan oro att något går fel. Det här är dess QID, eller så kan man söka på Wikidata Sandbox på Wikidata. Jag låtsas att det här objektet representerar en människa. Jag börjar med att lägga till etikett och beskrivning. Samt även alias, så att objektet blir sökbart med bägge namnen. Eftersom det här är en människa så vill jag lägga till egenskapen instans av med värdet människa. Här kan vi se att Wikidata gärna vill hjälpa till och föreslår vanliga egenskaper och värden. Det här är en bra handledning om man inte är så van vid vilka egenskaper som vanligtvis används. Det mest grundläggande när man skapar ett objekt för en människa är alltså instans av och kön och så kanske födelsedatum. Här passar jag på och lägger till en referens till någon webbplats.
Jag vill också testa att lägga till ett bestämningsord. Ponera att den här personen är medlem i något lärt sällskap. Då vill jag också ange sedan när personen är medlem där. Det här är en nyskriven Wikipedia-artikel som jag har hittat som inte är kopplad till något Wikidata-objekt. Så nu tänker jag skapa ett objekt för den. Jag går in på Wikidata och klickar på Skapa ett nytt objekt i vänsterspalten. Eftersom mitt gränssnittsspråk är svenska så föreslår sidan att jag skriver en etikett på svenska. Mitt nya objekt är helt tomt. Så jag börjar med att koppla ihop det med Wikipedia-artikeln. Jag lägger till artikelns titel på svenskspråkiga Wikipedia här på länklistan. Nu är alltså den nya Wikipedia-artikeln kopplad till ett Wikidata-objekt. Jag kan fortsätta redigera objektet, lägga till beskrivning, uttalanden och så vidare. Nu har du, förhoppningsvis, en lite bättre förståelse för vad Wikidata är för något. Och kanske till och med några idéer för hur du kan bidra. Kika gärna runt på Wikidatas huvudsida. Här kan du hitta mer information och resurser. Och kom ihåg att det bästa sättet att bli bra på Wikidata, precis som med andra Wikimedia-projekt, är att söka efter intressanta sidor och objekt. Och själv redigera dem.